Det är ju stor premiär, årets julfilm, nämligen nytolkningen av Tage Daniels klassiker Sagan om Carl Bertil Jonssons julafton. Vi ska ta och titta på en liten bit. Du märkte du, som Robin Hood som heter. Han som tar från de rika och ger till de fattiga. Varför det? För att du är tvärtom. Och den här vill jag verkligen se. Alltså mina förväntningar är skyhöga. Och nu ska vi faktiskt ta och koppla upp skådespelaren Sonja Holm som spelar barnhemsflickan Vera som vi såg i det här klippet. Hej Sonja och välkommen. Du får berätta lite grann om din roll. Hej. Jag spelar då en tjej som heter Vera. Och hon är ett krigsbarn och bor på ett barnhem med sin lilla syster Ester. Och de har en väldigt tajt relation. Och eftersom det är svårt för henne så gör Vera vad hon gör för att liksom hennes lilla syster ska må bra. Så hon snattar lite, men hon är väldigt street smart. Så ja, hon är en överlevare kan man säga. Vad var roligast med att få spela i den här filmen? Jag vet inte. Alltså det var jätteroligt. Allting. Alltså det speciella var väl att det var liksom epok, så det var liksom längre bak i tiden. Och då så var det ju så här, kläderna var mycket annorlunda och språket och liksom, det var också jul liksom, så det var ju snö och det var väldigt roligt. Sonja, jag tänker så här, vad hade du för roll till den tecknade filmen då som ju går varje jul? Hade du sett den innan du fick rollen? Nej, jag hade sett den när jag var liten, men jag minns inte så mycket. Så jag hade faktiskt inte sett den till inspelningen, men jag såg den i tisdags. Så nu vet jag en halv av dem. Okej, så den är så färsk. Vad tänker du då? Nej, men alltså jag visste ju liksom vad den handlade om i grunden innan och liksom budskapet med den, så... Ja, sen lärde jag mig mycket liksom under inspelningen och man såg ju bilder och så. Så ja. Carl Bertil Jonssons budskap lever vidare även i långfilmsform. Alltså tack så jättemycket Sonja Holm för att du var med i den här filmen som faktiskt redan har rosats av kritikerna. Mm. Premiär ikväll.